Tjena alla storfiskare! Vilken är den bästa fiskeväskan egentligen? Det är ju omöjligt att svara på såklart. Det är ju jättepersonligt. Det beror alldeles på hur man fiskar och vad man ska ha med sig för grejer. Men det finns ju några saker som skiljer en riktigt dålig från en bra fiskeväska. Idag ska vi kika närmare på Planos Guide Series 3700. Vad har den för funktioner och förvaringsmöjligheter egentligen? Förresten, om du är ny på kanalen så var inte rädd för att ge såna här videos en tumme upp om du gillar dem. Gillar du fiske och fiskeprylar så ska du såklart också prenumerera. Så missar du inte kommande såna här videos när vi går igenom allt från väskor till rullar och spön och whatnot. Eller om du bara gillar fiske helt enkelt så är det ju såklart givet att du ska följa Lurbox. Det hjälper oss väldigt mycket och vi kan göra fler såna här videos i framtiden. Innan vi kör igång så vill jag passa på att säga att det här är inte ett betalt samarbete och inga pengar har bytt plånböcker. Plan har skickat den här väskan för mig att titta och testa, men de får ingen möjlighet att se den här videon innan publicering och kan inte påverka innehållet. Vid en första anblick så märker direkt att det är väldigt robusta material i den här väskan. Tyget är, det är så här riktigt grovt. Det är något tyg som de kallar för 1680 denier. När jag kollade upp det så ska det vara samma typ av tyg som militären använde i flera lager för att skydda sig mot granatsplitter. Så det kanske säger någonting om hur tåligt det är. Fortsätter vi med utsidan och tittar i botten så tycker jag det är en viktig funktion. Speciellt om man provar att titta på tygväskor. Att man har en botten som är vattentät och inte släpper igenom en massa gegg. Som gör att allting blir soppsurt. Utan här har vi en botten i någon hård plast och gummifötter så den blir väldigt greppig, den far inte omkring. Jag tror säkert att den här står still i de flesta fallen även om man ställer den i en båt och brassar på lite granna. Materialet i botten är tillverkat utav någonting som heter HDPE, ett fancy förkortning för egentligen en plastlegering som är den samma plastlegeringen som vi använder i soptunnor bland annat. Så det är ju väldigt tåligt, tål mycket stryk. I hörnen på väskan så finns det verktygshållare, bara sticka i ett verktyg där, tänger eller vad man nu har som man behöver ha nära till hands. In till huvudfackorna på den här väskan så har vi rejäla oversize dragkedjor med riktigt stora löpare. Enkla att få tag i och de går riktigt lätt att öppna helt enkelt. Jag tror att de här håller säkert hur bra som helst. Om vi tittar uppe på den här Guide Series-väskan från Plano så har de faktiskt någonting som de kallar för Drop Zone. Och det är 3 stycken magneter. Och det är ju väldigt fiffigt om man har massa såna här saker som ett verktyg, man har lite beten. Och ja, det kan lätt bli att ska det här ligga framme att det får kring. Jag menar, jag om någon vet hur det är när man drar på med båten och så har man lite beten liggande som man inte har tänkt sig för. Och sen flyger de kring överallt. Här, ganska fiffigt faktiskt, att ingen har gjort det här förut. Det blir lite... It ain't going nowhere! Det här är fiffigt. Bra jobbat Plano. Låt oss ta en titt på insidan av Guide Series 3700 för att se vad vi får med för någonting. Här har vi en standardbeteslåda i storlek 3700, obvious. Och även 4 stycken till. Så totalt 5 stycken 3700 betesaskar i standardutförande. Det skulle jag ändå säga väldigt bra att man har optimerat och gjort det mesta av utrymmet i lådan. För som man ser här så är det ju inte mycket tomrum. Man har verkligen använt all plats effektivt där. Vi ska se, vi stänger till den en liten stund och går vidare till nästa fack. Vi tar ett sidofack. Sidofacken till antalet 2, en på varje sida. Här får man nog plats med lite allt möjligt skulle jag säga. Man har linor eller lite extra verktyg. Ficka på utsidan. Bra med förvaring. Rejält bärhandtag. Samma sak på den andra sidan. Jag öppnar och kollar för säkerhets skull så man har slängt med någon överraskning där. Nej. Rejält fack. Pass med lite extra lina kanske. Macka. Och ett fack på utsidan. Rejält bärhandtag. Kollar vi fronten. Frontfacket här. Så har vi även fått med en låda här också. Men här är ju 3600 storlek. Men betesask. Standardutförande 3600. Här kan man stoppa in, jag tror att tanken är att kanske man ska ha ett fiskekort där, eller, för jag skulle nog aldrig sätta mitt körkort där. På en karbinhake här så har vi här ska man nog kunna ha sin mobiltelefon, skulle jag gissa.
Håller den vattentät. Fiffigt för den som uppskattar sånt. En karbinhake. Sen är det ett innefack. Det är mycket fack i en sån liten väska ändå. Kan man ha sina fiskekort till exempel. Skulle nog jag välja att lägga där om jag använder den här. Jag blir lite imponerad faktiskt att det är så mycket som medföljer. Vi ska slänga tillbaka betesasken så. Stänger vi till här. Sen har vi ett fack till faktiskt om vi tittar på utsidan. Det är på baksidan så finns det ett kardborrefack. Också ett slimmat fack som, ja, här kan du säkert få ner lite, jag tänker spontant lite mjukbeten kanske, TPE-beten, olika maskar och sånt. Och det är även ventilation där som skulle komma in fukt och så kan man vädra ur. Tjusigt! Axelremmen har straps som går att plocka bort om man nu inte vill använda en sån. Jag tycker det är väldigt smidigt om man ska bära på den. Så att man har en sån som avlastar lite grann när man bär runt på den. Det var Plano Guide Series 3700 och det här är en väska som ligger på någonstans mellan 1500-1800 spänn just nu. Och för det priset så tycker jag att man får en väska som, ja, den kommer med väldigt mycket lådor. Det får man ändå ge Plano. Mycket beteslådor får man med inkluderat. 5 stycken 3700, en 3600. Den har den här magneten på ovansidan som jag tycker är, ja, det är ingen gimmick utan den här ser jag faktiskt ett reellt behov eller nytta utav. Så den robust design överlag, bra tyg, bra botten med greppiga fötter. Bra axelrem. Jag tvekar verkligen inte på kvaliteten på den här väskan. Den känns rejält byggd. Om det är någonting jag skulle vilja klaga på när det kommer till Guide Series 3700 så är det egentligen någonting som jag ser överlag när det kommer till fiskeväskor i Sverige framförallt. Jag menar, vi är ett kaffedrickande folk. Vart ska jag göra av termosen någonstans? Jag tycker att de här hörnen på väskan hade varit ypperliga att kunna ha som någon större förvaring här för en vattenflaska eller en termos. Men den skulle också kunna dubblera som en spöhållare. Jag vet att vissa väskor har spöhållare. Men syftet med den här känner jag att den kan följa med lite överallt. Och det skulle vara nice ifall det fanns en hållare helt enkelt. Bara som något tygstraps som gick ut här. Kanske lite mer robust i botten. Som höll fast din termos eller vattenflaska. Eller också som skulle kunna hålla fast ett spö. Medan du till exempel tacklar om någonting när du fiskar från land. Tack för att du tittar på dagens video. Om du blev sugen på en Plano Guide Series 3700 så finns det länkar i beskrivningen om du vill veta lite mer om väskan. Som vanligt, var inte rädd för att ge den här videon en tumme upp om du gillar den. Om du vill se fler såna här genomgångar utav förvaring och väskor så prenumerera gärna på Lurbox. Vilken väska eller förvaring kör du till dina fiskeprylar? Skriv gärna en kommentar och berätta om det är någon väska som du skulle vilja veta mer om eller om du har någon väska som du använder idag som du är väldigt nöjd med. Som vanligt, fram till nästa gång vi ses så önskar jag ju såklart ett riktigt skitfiske.